så, lucka 19. Och glad fjärde advent. Ska vi se om vi kan hitta den här uppe. Har vi lucka nummer 19. Så att en liten inbrytning i kalendern. Och vad kan vi hitta här? Ja, det är bollar, återigen. Och naturligtvis finns styrka 15. Ja, ja. Det liksom hopar sig starka här i slutet på kalendern. Just det. Här var den. Lite mer meteor formad, eller vad man ska säga, i ytan. Mm. Ja, vi åker. Som vanligt så kommer det jävligt snabbt och sätter sig luftrören. Och fyller hela munnen och gommen, tungspetsen. Ah, här känns jävligare än tidigare. Ah, slår hårt. Jag tog diafragma. Han med överraskning. Svårt att andas. Här är liksom slå så här. Koncentrationsmöjligheterna på någonting annat. Att försöka känna kroppen. Problematiskt. Ja. Det slår överallt. Inne i kärnan av den här bollen. Jag hoppas det här är sista 15. Det här är inte mänskligt alltså. Ja. Nu ses imorgon.